TV här med ordförande Arto Lassila. Igår gick ni ut med information om att ni började sälja abonnemang samtidigt som läget i klubben är riktigt allvarligt med tanke på covid-situationen och rådande omständigheter. Vad kan du berätta om det hela? Ja, det stämmer. Vi har gått ut med lite information här nu angående våra abonnemang som vi måste försöka sälja här nu upp till 500 i alla fall. Vi står ju här i en tom hall. Vi önskar naturligtvis att det ska bli lite mer folk här. Restriktionerna ligger på 50 idag. Vi lyssnade på en presskonferens nu för några minuter sedan och en öppning för 500 personer fanns en möjlighet om inte smittan ökade på mer i samhället så finns det en öppning och det får vi reda på den 8 oktober. Föreningen IF Troja, vi vädjar om hjälp till alla samarbetspartners, spelare, publik, allihopa. Detta är ett krisläge i Troja. Vi klarar oss ett par, tre månader till kanske, men sen måste pengarna börja rulla in. Och det här gäller inte bara A-laget utan här vi pratar om hela föreningens, från knatte, ungdom, damlag och A-lag. Alla blir på något vis hårt drabbade om vi inte lyckas med detta. Så min vädjan är, det finns många sätt att stötta Troja på. Först och främst, köpa abonnemang, ni som har och vill gå på hockey. Ni kommer att få se säkert någon match under vintern, men inga garantier finns ju såklart. Halva potten, miljonklubben, medlemskap. Även damerna har ju abonnemang i vår damlag där. Så att det finns jättemånga sätt att visa sitt stöd för Troja. Ja, det låter fint att det finns många bra sätt att stödja Troja. Vi hoppas att de som tittar på detta tar till sig det hela och vill hjälpa Troja. För den här gången är det verkligen på allvar och riktigt allvarligt. Ja, det stämmer. Och vi vill också visa vår tacksamhet till de redan som har köpt abonnemang här nu och som fortsätter. Det tickar in. Vi är uppe i styvt 170 stycken nu så att det tickar på. Ett jättestort tack till alla er som har köpt. Vi vill också rikta ett tack till Red Stallions, vår hejaklack, som jag ser på sociala medier. Försöker att hitta vägar och stötta oss på olika sätt så att visa ett stora Troja-hjärta så kommer vi klara oss igenom den här krisen. Jag tycker vi kan ta med oss det klacken skrev. De skrev en kort slogan. Troja, vårt lag, vår passion. Och det kan inte bli mycket mer än så. Nej, det kan vi skriva under på. Jag är själv en gammal trojan, har varit med i många år och älskar mitt lag. Och det är ont i själen när man ser att det är sån kris i klubben. Men tillsammans, det är det som är ordet. Tillsammans ska vi klara det här.